Jag heter Simon och jobbar på ehandelslösningar.se. Fördelen med att ha en webbshop mot att ha en hemsida är att vissa grejer är mycket enklare. Idag tycker de flesta företag att det är självklart att man ska ha en hemsida, att man lägger upp information om sitt företag, information om produkter och sånt. Och att sköta en hemsida är ganska bökigt att lägga upp. Så fort det kommer nyheter så tar det ganska mycket tid att lägga upp, för man ska skapa nya sidor och man ska tänka på hur hemsidan är utformad och sådana här saker. Genom en webbshop så sker mycket av det här automatiskt. Man trycker bara på en knapp, ny produkt. Och då har man ett formulär som man fyller i med pris, med bild, med text och allting. Allt går mer eller mindre automatiskt och alla länkar till den här produkten skapas automatiskt. Den hamnar i rätt kategori och allt sånt här. Och nu kan du i framtiden också lägga in på blogget och tradera. Ja. Folk kanske inte ser sig så skillnad mellan en hemsida och webbshop. Mm. Men den största skillnaden är att en webbshop har en köpknapp. Och den gör att den säljer minst 1000 gånger så mycket som en hemsida. På 1 miljon besökare så kanske en hemsida genererar 10 kunder som handlar. På en webbshop så kanske 1 miljon besökare genererar 10 000 eller 1000 kunder. Ja, ungefär 10 000 kunder som handlar. För vi säger att du har en webbsida. Och då måste ju du, då står ditt telefonnummer där på webbsidan och kanske står lite om dina produkter. Då måste ju du vara där och kunna svara på telefonen när de ringer och säga ja, hej, jag vill köpa den här produkten. Och så måste du skriva ett avtal kanske och säga att du säljer en tjänst. Eller så. Men på en webbshop så kan man ju, då behöver man inte skriva en avtal, då köper man på en gång och säger, då satsar man ju på liksom, komma igång på en gång. Och då behöver inte liksom du vara där på din telefon. Då behöver inte kunden aktivt orka prata med dig i telefonen heller, utan då är det bara smidigt att skriva in sina kreditkortsuppgifter och ja, så tuta och köra. Ja, exakt. Många tycker att det är, ska man köpa någon grej så är det ganska skönt att slippa ha en mänsklig kontakt, utan man klickar bara hem det, betalar och sen så får man hem varan, så slipper man lägga tid på att prata med någon och förklara vad man vill köpa och sådär. Utan det är, kanske man är nervös att prata med människor. Exakt, men många tycker att det är jobbigt att etablera en kontakt och prata med folk. Det finns till och med folk som är rädda för att ringa på telefon. Så att, men det kanske är ovanligt. Men man märker att folk vill mycket hellre klicka på en köpknapp och betala online. Varför ska man anlita e-handelslösningar? Jo, vi har jobbat i många år med att ta hand om tekniken. Så att du bara får ett system där du lägger in varan. Kan du skicka ett mejl eller kan du lägga in en vara på blocket, så kan du lägga in varor i vår webbshop. Du lägger upp varor och vi ser till att ta hand om tekniken. Allting med kortbetalningar och allt sånt där, så att det är säkert och smidigt, sköter vi. Du fokuserar på att lägga in varor och sälja. Vi tar hand om tekniken. Det som är bra med oss är att du kommer igång direkt. Så vi sätter gärna upp din shop så att den är klar, så att du kan börja lägga in varor och genomföra köp inom 1 eller 2 dygn. Du kommer igång direkt alltså med oss och ser hur det fungerar. Vi har många personer som kan hjälpa dig. Designers, programmerare, support och så vidare. Så att din webbshop ska bli så bra som möjligt. Och när du säljer på din hemsida så säljer du bara till folk inom ditt lokala område. Kanske upp till 1 mil, 2 mil från vart du har din butik. Med en webbshop så kan du sälja till hela Sverige utan problem. Och om inte du har en webbshop så kommer du ge dina kunder till dina konkurrenter som erbjuder webbshop. Så vill du behålla dina befintliga kunder så behöver du en webbshop idag. Så att inte kunderna hittar dina konkurrenter, så att de kan fortsätta köpa från sin favoritbutik om de vill handla på nätet och inte behöver söka och hitta dina konkurrenter. E-handeln är också det område som växer mest. Medan övriga handeln står still så växer e-handeln med 25% per år. Det är också en anledning varför du ska etablera dig på nätet. Med andra ord så tar den andelar av... Den tar 25% per år av den totala marknaden. Ja, eller 25% av sin egen omsättning utökas sen, så det är ju... Ja, exakt. Men all kommers, alltså all handel i världen ökar ständigt. Ja. Men den står i princip still på traditionell handel. Den är i princip mättad, för att där handeln ökar är på nätet. Den omsättningen ökar med 25% per år. Och det är på nätet så kan du, har du en bra affärsidé som funkar i butik så kan du ta den affärsidén ut på nätet. Har du en dålig affärsidé som
inte funkar i butik så funkar den förmodligen inte på nätet. Men den skulle kunna funka på nätet om du säljer till exempel reservdelar som det kanske är bara en på 10 000 invånare som behöver. Så om du bor i en stad med 10 000 invånare så kanske bara en som behöver den här reservdelen. Men om du har en webbshop så har du 9 miljoner människor som kan en på 10 000. Och kan bli ganska många som behöver din speciella reservdel. Så att helt världsviktigt. Eller helt världsviktigt. Så det är som säljer väldigt unika grejer. Där är webbshoppen sitt ultimatum. Där, eller sitt rätt. För där kommer du ut och blir sökbara av 9 miljoner människor. Och sen så om du behöver inte ha... Om vi säger att du spelar in en film som den här filmen så behöver du, kan du göra, har du avklarat det efter en gång. Men om du ska göra den här beskrivningen av din produkt liksom 1000 gånger då, eller i en vanlig butik hade du behövt göra den 1000 gånger eftersom du måste tala med kunden, säga hej och vara snäll. Och sen så måste du beskriva i detalj vad du vill. Men liksom även om man gillar produktkontakt så... Nej, kundkontakt. Då så orkar man inte gå in lika djupt i detalj varenda gång och säga varenda liten, prata om varenda liten mutter oftast. Men det kan du göra på webben. Ja, i butik så kanske en mutter kostar ungefär 50 kronor för att du ska ha personal som förklarar muttern och personal som hanterar muttern. Du har svinn på muttern, det betyder att folk snor den här muttern. I en webbshop så har du garanterat ingen som snor dina grejer utan de lägger kvar ditt lager. Och det betyder att du kan ha ett lågt pris på den här muttern. Du behöver inte ta 50 kronor för en mutter utan du kan räkna ut hur lång tid det tar att packa och skicka muttern. Och med vårt logistikprogram som ingår i webbshoppen så har vi reducerat tiden det tar att packa och skicka en order med 90%. Det gör att du kan blixtsnabbt se ordern, var i ditt lagermutten finns, stoppa den i ett kuvert, automatiskt generera en adressetikett som du klistrar på och skickar iväg den. Så att hela det här jobbet kan ta några sekunder. Det gör att har du till exempel 25 kronor i vinst så är det ganska bra vinst för 30 sekunders arbete. Du når nästan, som vi sa tidigare, ute i hela Sverige. Så att, och hela världen. Och hela världen. Så att du kan få gratis kunder genom Google. Så när folk, om du ser till att ha en unik sökfras på din produkt, till exempel vad produkten heter och så vad produkten används till exempel framvagnsaxel till Volvo 740, då kanske det bara är du eller två andra på nätet som säljer den här. Om man söker då på den frasen så kommer det upp, så att du får kunden gratis av Google. Och på Google görs det 30 miljoner sökningar per dag i Sverige, så det är rätt trevligt att få en del av de här 30 miljoner besökarna in i sin webbshop utan att betala något för det. Och det har man chans att göra, och den chansen ökar om man har unika sökord som andra inte använt. Då kommer man först. Ja, och sen så finns det faktiskt en möjlighet att till exempel göra en filmklipp om sin produkt så här. Prata i 10 minuter är ju ganska utförlig information. Och som man kan, och dessutom personligt som du sätter ett ansikte på filmen och på produkten då, liksom när du beskriver den. Och så det blir personligt på ett sätt ändå, i alla fall för besökaren. Och så. Och det fungerar i alla våra webbshopspaket, så kan du stoppa in YouTube-klipp hur enkelt som helst. Ja, eller använda. Ja, du kan också ha länka in från din blogg direkt till din webbutik. Så du kan skriva utförligt om ditt intresse och så vidare. Och sen kan du ju länka till din en webbshop. Och sen kan du få folk som köper och beställer produkter. Och du behöver inte ens själv ha alla saker på lager. Du kan beställa direkt till kunden från din favoritleverantör. Du blir som så att säga någon slags marknadsförare av produkterna, försäljare helt enkelt på det viset. Man behöver inte alltid själv ha allting på lager. Speciellt inte om man har en duktig och pålitlig leverantör. Men om man beställer från en leverantör till exempel från Asien, så då vill man ju ofta gärna kolla på produkterna själv och se att de fungerar. Så på så vis är det ju, i vissa fall är det bra att ha det på lager själv, i andra fall är det bättre att man kan beställa in direkt från
leverantörer, till exempel Deltaco, kan man kan vi stödja till att automatiskt att trilla in beställningar hos dem som de skickar direkt till kunden på ett väldigt smidigt sätt. Och det är en elektronikleverantör. Ja, en sak som tar väldigt mycket tid är om man står i en butik och så ska man demonstrera hur en sak fungerar. Jag säljer sådana här iPhone-skal och så kommer det kanske... Du kan inte prata lite om kläder. Jo, jag säljer sådana skal och så ska någon komma och bara prova det här skalet. Så tycker man, ah, nej men jag ska nog ha någon annan färg. Och då har man slösat kanske 10 minuter på att bara visa det här skalet. Och så har de gått in med skitiga skor som man ska städa och... Om man slösar 10 minuter på något och inte får sälja, det blir en ganska dyr historia. Medan i webbshoppen, där slösar man inte tid, utan där lägger man tid på de som har beställt och packar och skickar. Så det är en time saver som är väldigt trevligt att kunna spara tid på det här sättet och slippa liksom tusentals som bara in och tittar. Där lägger du ner noll tid. Och jag tycker man ska, som Andreas sa, spela in en video till varje produkt, för att då har man en film som förklarar produkten. Precis, tänk vad mycket tid du lägger på att demonstrera en produkt. Om du säljer 1000 sådana här, då kanske du lägger ner 50-100 timmar på att bara prata om den här produkten för att sälja de här 1000. Om man då kan lägga ner istället för 50-100 timmar, en timme på att göra en bra produktpresentation med en 5-minuters video, då kan man öka procenten som köper den här produkten. Och många kanske bara går in för att titta på den här videon, hur den här produkten funkar. Och då kommer de tycka att din butik är en bra källa till kunskap, för att där får man veta hur nätverkskablar, om du säljer nätverkskablar, hur det funkar, eller man får se hur det här klädesplagget ser ut och man får liksom hålla sig uppdaterad med, och du kanske berättar bra tips om det är en ny typ av produkt som har kommit ut på marknaden som löser ett problem, till exempel en hälsobastu eller en ny smart båt eller något. Då får man titta på det här och man får njuta av produkten, hur den ser ut i verkligheten och sånt, och då ökar man chansen till köp. Men kanske till och med en segelbåt där du åker ut på havets djup i böljan är blå och visar hur den ser ut ute i skärgården. Och tänk, det kan du inte visa i en butik ens en gång. I alla fall inte så enkelt. Nej, tänk på att om du spelar in video så har du någonting som många andra struntar i att ha. Och då har du du överträffar dina konkurrenter och erbjuder dina kunder mer information som gör att din försäljning kan öka. Så det är någonting du kan konkurrera med, din kunskap, ditt engagemang. Jag vet en kille som har lagt ut video på sina produkter och han har sålt väldigt, väldigt bra i sin shop. Han säljer för mer än 30 miljoner per år på sina produkter och han har videodemonstration på ett par, tre minuter på varje produkt. Så det visar sig, han säljer studsmattor, så det visar att det fungerar väldigt bra. Så lägg lite energi på dina produkter, förklara hur de fungerar, spela in en instruktionsvideo, så kommer du sälja mer och få fler kunder som bara vill gå in och titta på att lära sig mer om dina produkter. Ska man köpa en segelbåt och man kan se film om produkten, då finns det faktiskt en knapp att man klickar hem den här segelbåten. Och kan man då välja ett bra delbetalningsalternativ på 24 månader, ja då kanske en båt bara kostar 3000 i månaden. Och det kanske man tycker är okej. Medan om det står att den kostar 100 000, så kanske man tycker att det är lite dyrt att slänga upp på kreditkort. Men 3000 i månaden, delbetalning, det är många som kan tänka sig. Och du kanske levererar en order som är värd 100 000 som du inte hade fått annars. Så att du kanske inte hade stått på den här mässan. Du kan ju berätta lite om våra betallösningar. Ja, vi är i samarbete med de ledande betallösningarna, bland annat Klarna och Paysan. Då får man en komplett uppsättning betallösningar där man både kan ta hand om privatpersoner och företag. Och kunderna kan betala med de populäraste betalmetoderna som kreditkort, banköverföringar via de största bankerna och faktura och avbetalning och delbetalning. Det är de populäraste betalningssätten och har man dem så ökar det antalet genomförda köp i webbshoppen. Mm. Och något annat vill du att jag ska berätta? Jag jobbar Patricia. Som jobbar, gillar kläder. Jag jobbar på kläder, mode. Hon hittar fina kläder på Facebook. En annan och här är vi Magnus, han jobbar som programmerare. Säg hej Magnus. En annan fördel är vårt egenutvecklade lagerhanteringssystem. Genom att du kan genom det säga att du har en massa grejer i ett lager. Det är varje gång du ska hitta en vara så tar det rätt så mycket tid. Desto fler varor du har, desto längre får du leta för att hitta varan, för att den kan finnas på flera olika ställen. Och
bara ha ett lager som rekommenderar vår webbshop, för då kan du söka efter en vara och så kan du se vart den är. Säg att du har till exempel 1000 reservdelar, så söker du på den här muttern, så ser du att den ligger på till exempel i rum 3, bokhylla 4, hyllplan 6 och låda 3 och fack C. Då ser du det blixtsnabbt och vet exakt vart varan är och behöver aldrig mer lägga tid på att leta efter varorna. Det kommer spara er otroligt mycket tid att använda vårt lagerhanteringssystem som finns i vår webbshop. Så ska du bara ha koll på dina grejer så kan du köpa in en webbshop. Dessutom så kan du söka efter alla dina grejer. Du får se bilder på alla dina grejer, så du behöver inte ens gå och titta på lagret om den här delen passar, utan du ser direkt på din egen bild om det passar. Du ser hur många du har i lager och så vidare. Mm. Så om du har ett lager så kan du också nyttja vår webbshop då, bara för att ha koll på dina produkter till och med. Och inventera och många andra knep och knop. Ja, jag vet till exempel att Spendrups har säljare som heter Säljer kylskåp. Och de hade ständigt problem med de här säljarna, för att det är inte så lätt att hålla reda på 2000 kylskåp som är ute och snurrar hos olika kunder. Och säljarna bokade upp kylskåp till olika restauranger och så visade det sig att någon annan säljare hade sålt, bokat in samma kylskåp, och det var bråk och det var diskussioner och det var kylskåpen åkte runt och det var felleveranser och det var kaos, och det behövdes massa personal bara för att ta hand om den här säljorganisationen. Lösningen för dem var en webbshop. Då kunde säljarna direkt från sin telefon boka in när de var ute och sålde hos en kund, boka in det kylskåpet, och man såg direkt i datorn vem som hade bokat var och när. Och man fick kontroll på logistiken och löste en massa huvudvärk och problem. Och fick en gladare säljkår som sålde mer som resultat. Tack vare det så av en webbshop så löste man ett problem för ett stort företag. Mm. Man kan inte tänka sig att... det finns väldigt många olika sätt som man kan använda en webbshop. Den kan hålla reda på väldigt mycket saker. Den håller reda på alla dina kunder. Den håller reda på alla dina produkter. Den håller reda på var dina produkter finns. Den håller reda på hur många produkter du har. Vi har en specialfunktion som heter låg ordernivå, eller produkter som är slut i lager. Med den funktionen så får du ett inköpsstöd, så du ser hela tiden vad ska du beställa hem. Annars kan man missa att beställa hem saker och varor. Det kostar väldigt mycket pengar att inte ha koll på sitt lager. Om du har för lite produkter i lager eller för mycket produkter i lager, så optimerar du inte ditt kapital, utan det gäller att ha exakt lagom antal saker i lager. Ett företag som är duktig på det, ICA till exempel, de vet alltid exakt hur många de ska ha varje sak i lager, så att de inte har för mycket och inte för lite. Och det klarar vårt system också av att tala om för dig, så att du vet när du ska köpa in, så att inte kunden kommer in och säger jag skulle vilja ha en sån här, och så säger den är slut, jag kan beställa den. Då är risken stor att kunden säger ja, beställ den, och så kommer den inte köpa den, eller säger den nej, jag behöver den, och går till din konkurrent. Om du har koll på lagret så kan du säga hur många du har sålt de senaste 3 månaderna, så du vet hur många du ska ha i lager för de nästkommande 3 månaderna. På så sätt kan du optimera ditt lager efter din försäljning. Den funktionen har hos oss, vilket spar mycket pengar och arbete. Och sen finns det även en funktion som ser varifrån besökarna kommer som gör ett köp också. Så då kan du ju ha mycket större koll på vad din marknadsföring genererar för faktiskt resultat. Och även, man kan ha koll på även alla övriga besökare också. Men det är just mest intressant för vilka som faktiskt gjorde köp och varifrån de kommer. Till exempel kan man se om de kommer från Google eller om de kommer från en reklambanner, en sån här reklambild. Jag kan berätta hur den funkar. Ja. Tack vare att vi har spårning på varje order så kan man få väldigt mycket värdefull information. Ponera att din kund har varit in och sökt på gröna tegelstenar, och så har de köpt röda tegelstenar, eller de har sökt på grönt tegel och så har de köpt rött tegel. Och då kan du se direkt på orden vad den här kunden har letat efter när de har sökt på till exempel Google. På så sätt får du in jättevärdefull information om om alla dina kunder, och kan då jobba vidare med de här sökorden som kunderna vill ha, de här produkterna, och ta in sånt som folk eller hittar efter. Eller övriga banners. Och den spårar också inte bara från Google, utan den spårar all trafik. Mm. Så att om det är någon som har gjort reklam för dig, eller någon som har skrivit om dig, eller någon som har bloggat om dig, så ser du vart trafiken kommer ifrån.
Och det betyder till exempel att annonserar du på Aftonbladet, ja, då kommer du se på varje order som alla kunder som handlade på Aftonbladet kommer du se på varje order, och då kommer du kunna se om den här annonseringen var värdefull eller inte. Säg att du har haft en annons ute i DN eller på en annan hemsida, och så ser du då hur många order som kommer därifrån. Tack vare den här spåringen så kan du avgöra om annonseringen var lönsam eller inte, och får då beslut om du ska fortsätta annonsera eller om du ska prova ett annat annonsforum. Jättevärdefull information för dig som gör att du kan ta rätt beslut som företagsledare. Mm. Sen har vi även stöd för affiliate om du vill ha ännu mer organiserat mål, till exempel om du vill ge provision till folk som skriver om dig, till exempel bloggare. För då när de länkar in till dig så kan du se att ja, den här kunden var på bloggen, läste lite, klicka in på länken och så. Och sen så kan man se exakt om den har gjort ett köp och så. Då får denna bloggaren till exempel provision och så. Och vilket paket är det, Simon? Det är vårt pro-paket. Med affiliate så kan du låta så får du samlad statistik och kan låta andra ha ett konto där de kan logga in på sitt egna konto och se live exakt vad de har levererat för trafik och hur många försäljningar de har levererat till din sajt, och se då i vilken provision de får ut. Så det här har du möjlighet att bygga upp med provpaketet. I det har vi också ett paket där du kan hantera kundgrupper med rabatt. Så att du kan till exempel ha återförsäljare som loggar in och ser sitt pris. Beroende på vilken volym de köper in varor så kan de få olika stafflade priser. Så att de till exempel får ett lägre pris om de köper 5, ett annat lägre pris om de köper 10. Eller de får bara ett lägre pris för att de loggar in, och du kan sätta deras rabatt beroende på till exempel föregående års omsättning eller inköpsvolym från det här företaget, från en återförsäljare. På så sätt kan du jobba med återförsäljare, och du kan både sälja till slutkund och sälja till återförsäljare utan att kunderna blir irriterade av att se lägre priser som de inte får ta del av. Mm. Sen finns det även övriga rabattkoder som man kan skicka ut till exempel tidningsreklam eller så, även om inte vi råder till tidningsreklam speciellt mycket. Men om du har rabattkoder, det kan vara på visitkort för som du ger till dina stamkunder och så. Och då kan de logga in, eller vid förköpet kan de fylla i de här rabattkoderna då och få en viss procentsats i rabatt eller fast summa rabatt och så. Så det underlättar avsevärt mycket för dig då om du vill syssla med rabatter och så. Och ja. Jo, all annonsering och all marknadsföring ska vara spårbar. Mm. Och tack vare vårt unika system så kan vi spåra alla order som kommer in i systemet, var de kommer ifrån. Men om du annonserar utanför internet så vill du självklart kunna spåra det också. Och det gör du med en rabattkod. Delar du ut visitkort så har du en rabattkod på visitkortet, så du vet att tack vare att jag delade ut 500 visitkort förra året så fick jag in så här många ordrar. Eller tack för att jag gjorde den här tidningsreklamen. Om du till exempel har annonserat samtidigt i olika dagstidningar så kan du ha olika rabattkoder. Så du ser exakt ifrån var dina kunder kommer. Och annonserar du brett, om det är värt att satsa exakt på den här typen av marknadsföring. Annonserar du brett över ett helt land så kan du begära att få olika rabattkoder från olika orter. Så du har en rabattkod i Stockholm till exempel och en annan i Göteborg. Så du kan se exakt och mäta var någonstans du får mest resultat. Så all din marknadsföring ska vara spårbar. Och det är den i vårt system tack vare rabattkoder som du kan dela ut. Och online så får du automatisk spårning. Mm. Ja, det var nog allt för oss nu. Annars så kommer den här mobilen att dö. Och kanske vårt intresse att vara otillräckligt. Man får ta allting i tuggbara mängder och så. Ja, men vi gör er e-handel lönsammare och vi är e-handelslösningar. Ja, besök oss på vår hemsida ehandelslösningar.se eller vår genväg ehl.nu, erikharaldludvig.nu, så kommer du till vår hemsida. Där kan du gå in och testa oss. Välkommen. Mm.